Han var offentligt en väldigt framgångsrik bilhandlare, importering av tyska bilar. Men i själva verket hade han bakom kulisserna organiserat narkotikasmuggling till Sverige och tvättat minst 38 miljoner kronor via härvan kring växlingskontoret World Exchange i Stockholm. Efter osämja med en konkurrerande bilhandlare som kopplas till det kriminella nätverket som styrt staden över ett decennium slutade med att mannens familj istället blir måltavlor. Han säger själv detta i förhör. Men varför blev din bror och pappa mördad? Hämnd. Juni 2020. Polisen slog till mot World Exchange på Södermalm i Stockholm. Bakom det som på ytan framstod som ett växlingskontor dolde sig ett omfattande penningtvättsmaskineri. I lokalen påträffades 15 miljoner kronor i kontanter, gömda i dolda utrymmen. Däribland ovanför ett innertak. Beslagtagna anteckningar avslöjade mängder av transaktioner som innefattade 16 kriminella nätverk. Brottsvinster på över 220 miljoner kronor tvättades och slussades vidare till gängen. En verksamhet som enligt domen möjliggjort storskaliga narkotikaaffärer i Sverige och utomlands. Tillslaget föregicks av en längre tids spaningsarbete under vilket polisen kunde knyta välkända gängkriminella till lokalen. Växlingskontoret hade fungerat som en bank för kriminella nätverk och andra verksamma inom narkotikahandeln. Siamak började senare förekomma i flera uppmärksammade mål med koppling till det krypterade chattverktyget Encro. Genom chattarna bedöms han ha organiserat narkotikasmuggling till Sverige våren 2020. Strax över 100 kilo amfetamin beslagtogs av Tullverket i maj 2020 i Trelleborg. De hittades under golvet på en lastbil från Polen. I chattloggar har polisen kunnat följa hur Siamak diskuterat priset och beställt leveransen. Nu 46-åriga Siamak, som hade ett depåkonto på World Exchange, fälldes bland annat för grova penningtvättsbrott. Totalt 38 miljoner bedöms han ha slussat igenom under en period på 15 månader. Han fälldes samt för synnerligen grov narkotikasmuggling och dömdes till totalt 8 år och 6 månader i fängelse. Ett stort bakslag, men detta var bara början till de tragiska och brutala händelserna som skulle följa Siamak. Medan Siamak sitter häktad och blir fälld för de andra brotten dyker en annan utredning från Encrochattarna upp med Siamak som beställare. Siamak blir sedan åtalad för stämpling och förberedelse till mord på nu 37-åriga Khalil med kopplingar till Adolfsbergsnätverket. Han är den konkurrerande bilhandlaren. Enligt utredningen har Siamak mellan den 26 mars och 31 maj 2020 beslutat att mörda Khalil och sökt personer för att utföra mordet. Han tar hjälp av ett kriminellt nätverk från Norrköping som ska utföra mordet. Dessa torpeder från Norrköping har sedan dess dömts till livstidsfängelse för andra mord gällande en konflikt mellan MC-gäng i Norrköping och Linköping-området. I förundersökningen till gängmorden i Norrköping finns det information om en resa till Skåne som flera av de åtalade gjorde. Det finns också meddelanden från Encrochattar, Jappis, som pekats ut som ledargestalt har kontakt med en man och mordplanerna mot Khalil. Bland annat diskuteras det att man måste använda sig av 2 skyttar med Kalashnikovs ifall en av dem skulle klicka, alltså inte fungera. Det förekommer också diskussioner internt inom gänget att de skulle få omkring 300 till 400 000 kronor för att utföra mordet i Skåne. Det visar sig längre fram i hovrätten att Norrköpingsgänget inte hade avsikten att utföra mordet på offret tillhörande Adolfsbergsnätverket. De skulle lura Siamak och sen stjäla en lastbilstransport av hasch från honom istället. Via Encrochat gjorde Siamak och en annan man upp planer på att mörda Khalil. De hjälpte även till med att skaffa fram vapen och sprängämnen för att utföra detta. Det var även prat om att spränga upp Khalils bil och att de skulle strunta i om hans fru och barn satt i bilen. Siamak dömdes för stämpling och förberedelse till mord på Khalil. Han fick endast 2 års fängelse på detta på grund av hans tidigare dom och straff för World Exchange-härvan. Khalil och Adolfsbergsnätverket hade ingen aning om Siamaks planer förrän förundersökningen släpptes. Då eskalerade saker fort.
Siamak får frågan från förhörsledaren om när konflikten med Khalil och Adolfsbergsnätverket uppstod enligt honom. Den konflikten uppstod när polisen släppte förundersökningen i det här ärendet. I mitten av januari 2022 ska rättegången mot Siamak för mordplanerna mot Khalil inledas. Rättegången ska hållas på måndagen men skjuts upp på grund av corona. 18 januari 2022. Vid klockan 07.40 på tisdagsmorgonen larmades polisen om en skottlossning på Tågaborg i Helsingborg. På Norra Stenbocksgatan avlossades det flera skott mot en man sittandes i en bil. En maskerad gärningsman flydde sedan brottsplatsen på elsparkcykel. Minst 4 skotthål var synliga på förarsidan av bilen. Den 41-åriga mannen i bilen blev träffad av flera skott och avlider av sina skador. Dödsoffret är ingen annan än Siamaks lillebror som kallades Atte, född 1980. Adolfsbergsnätverket anses ligga bakom mordet. Det misstänks handla om en ren hämndaktion efter Siamaks mordplaner kom ut, men Siamak satt redan i fängelse och gick inte att komma åt. I en senare utredning så florerade rykten att skytten hade suttit där och väntat på att Atte skulle komma ut. Att skytten hade lagt pistolen i buskarna. Han hade avvaktat och kollat så att inga människor var där. När Atte kom ut så går han och tar vapnet från buskarna och går och skjuter honom. Sedan sätter han sig på elsparkcykeln och kör till en medkumpan som sedan kör honom därifrån. 3 augusti 2023. På torsdagen vid klockan 12.58 kommer det larm om skottlossning i Åstorps kommun i Skåne. När polisen kommer till brottsplatsen på Ådalsvägen i Hyllinge hittar man en äldre man skjuten i sitt hem. Det 72-åriga offret har skjutits med flera skott i överkroppen och i huvudet, medan hans dotter och barnbarn var inne i en annan bostad som ligger på samma tomt. Den 72-åriga mannen avlider av sina skador. Hela händelseförloppet fångades av gårdens övervakningskameror. Gärningsmannen är en omaskerad mörkhyad man som kommer till platsen ensam på elsparkcykel. Dödsoffret är Siamaks 72-åriga pappa. Skytten sa Siamaks namn innan han började avlossa skotten. Då det fanns film på gärningsmannen lämnades detta ut till polispersonal i Region Syd. Detta ledde till att gärningsmannen kunde pekas ut att vara Evrad Beda från Kristianstad. Han frihetsberövades samma kväll som mordet. De kläder gärningsmannen visar sig ha använt vid brottstillfället anträffas i ett sopkärl i soprummet till den fastighet där Beda kan knytas. Några veckor senare, 20 augusti, hittas en skarpladdad pistol, mordvapnet, i en trädgård på Rallagatan i Kattarp. Det visar sig att nu 22-åriga Evrad Beda, som i förhör erkänner att han utförde mordet, har tagit på sig ett beställningsmord. Han har ingen personlig koppling till Siamak, hans pappa, hans familj eller Hyllingeområdet. Dagen innan mordet, den 2 augusti, hade skytten och cirka 3 personer haft ett möte på en kyrkogård i Helsingborg. Skytten säger: "De sa att jag skulle säga till honom innan jag sköt honom att det var från Siamak. Jag vet inte om de ville förnedra honom, men jag gjorde allting som de sa. Jag sa att det var från Siamak till den här personen." Från övervakningsvideon som fångar mordet har man följande dialogutskrift i utredningen. Beda: "Vet du, vem är Siamak?" "Vem?" Beda: "Sia." Någon av dem säger din son eller min son. Någon säger Sia. Därefter något ohörbart. Beda säger då Sia, Siamak, Siamak. Sen tar han fram sin pistol och skjuter den äldre mannen. En kvinna är även åtalad för att ha huserat skytten i sin bostad i Oxy, så att skytten skulle ha någonstans att vistas över natten inför mordet. Samt dels att skytten och Octavian skulle vistas där gemensamt för planläggningen av mordet. På morgonen på morddagen körs skytten av en annan åtalad man från Oxy i Malmö mot Hyllinge.
På vägen hämtade mördaren upp mordvapnet, ammunition och elsparkcykeln vid en bensinmack i Helsingborg. Skytten knackar på den aktuella byggnaden och syns därefter få kontakt och samtala kort med offret innan han tar fram en pistol och skjuter. Därefter springer gärningsmannen från platsen fram till sin elsparkcykel som han lämnar platsen på i riktning mot Nyvång, Åstorp. Den 22-åriga skytten, Evrard Beda, som var 21 år när han sköt ihjäl 72-åringen 3 augusti 2023, blev själv skjuten exakt 2 år tidigare, den 3 augusti 2021, när 2 unga män sköt mot ett flertal människor utanför ett köpcentrum på Gamlegården i Kristianstad. De båda skyttarna satt på en motorcykel som kördes av en tredje person. Evrard Beda är åtalad för mord och grovt vapenbrott. Imad, 38 år, ökänd från Malmö och som har täta band till Adolfsbergsnätverket, är åtalad för medhjälp till mord. Octavian, född 2003, medborgare i Rumänien, är åtalad för medhjälp till mord. Imad och Octavian anses ha planlagt och förberett utförandet av mordet på 72-åringen. De har enligt åtalet träffat skytten i Helsingborg, där instruktioner lämnats av såväl Imad som Octavian angående utförandet av mordet. I samband med mötet har de åkt till Hyllinge för att visa brottsplatsen. De ska ha införskaffat och tillhandahållit en elsparkcykel och mordvapnet med tillhörande ammunition till skytten. De ska även ha kontaktat den åtalade kvinnan för att ordna en övernattningsplats för skytten i hennes bostad i Oxy natten mellan den 2 och 3 augusti 2023. Anstiftarna eller beställarna av mordet har inte kunnat åtalats. Det framkommer även uppgifter att efter Siamaks mordplaner kom ut och hans bror blev mördad, så har Siamaks pappa blivit pressad eller krävt på pengar samt blivit hotad vid ett flertal tillfällen. Dessutom har Siamaks gård, där bland annat hans egna bostad ligger, utsatts för minst 4 mordbränder sedan konflikten startade. Den 3:e mordbranden, som förstörde hela villan, hände i samband med att 2 män åtalades för de 2 tidigare brandattackerna. Siamak har detta själv att säga om mordet på hans pappa. Sen kommer han även med uppgifter om en annan konflikt som har blossat upp i Landskrona och Helsingborg. Ja, det är ju det här ärendet som jag är dömd för. Förberedelse till ett mord. Där är den konflikten. Är det den enda konflikten du har? Ja. När anser du att den konflikten uppstår? Den konflikten uppstod när polisen släppte förundersökning i det ärendet. En vecka efter då blir min bror skjuten. Är det då du är medveten om att det är en konflikt? Eller får du reda på det tidigare? Ja, alltså jag visste under förhören att det skulle bli då. Jag sa det även till polisen att det skulle bli problem av detta här. Konflikten uppstod efter de här chattarna som har varit Encrochat. Siamak säger att den enda personen som vet vilka hus Siamak och hans familj bor i på gården i Hyllinge och där man ska gå in är hans före detta vän, Adnan. Det är han som har visat och han har gått över på deras sida. Han har visat dem hur de ska gå in och vilken ingång de ska gå in i. Det har kommit olika grupperingar till oss och knackat på vår dörr inne på Ådalsvägen och berättat allt. De pratade med min familj, min mamma och syster. De här personerna har berättat och de känner inte ens varandra. Och båda har berättat att den som är drivande är det här är Khalil och Khaled. De berättade om mordet på min lillebror och att de 2 var drivande i det här. Det var de som hade skickat dem och det var de som hade organiserat det. 5 till 6 personer som är inblandade i de här sakerna. Det var 2 albaner från Landskrona som kom. Albanerna är inte bröder. De kom från Landskrona i somras och kom för att berätta om mordet på min bror. Då hade inte min pappa blivit mördad. Det är några albaner i Landskrona. Det har varit några sprängningar i Landskrona som Adolfsbergsgänget och Khaled är inblandade i. Sedan har det varit ett mord där som Khaled är inblandad i. Som jag har fått det till mig är det de här personerna som har varit och försökt skjuta Khaled. De har någon koppling till den här konflikten i Landskrona. Jag vill mena att de kom och sa det till oss på grund av att de har en konflikt med de här personerna själva. Det var anledningen till att de kom och sa det till oss. Vi känner inte dem och de kom hem till oss på grund av de här problemen med de här.
De kom hem till oss i somras och de hade skottsäkra västar på sig. Familjen blev lite rädda och de hade knackat på dörren och ville prata med oss. Vad jag har fått kännedom om och vad jag känner så tror jag att det är de här människorna som har skjutit mot Khaled. Det är deras gäng som kommer och berättar de här sakerna. Andemeningen med att de här personerna kommer hem till er i somras var att de hade en konflikt med Khaled. Ja, vad den konflikten består i vet vi inte. Nej, men de här albanerna har en konflikt med Khaled. De försökte döda honom. Jag tror de kom och sa det innan de sköt mot honom. Den killen som han skjuter, är han kopplad till albanerna? Jag tror att den här konflikten i Landskrona med albanerna som var fiender med dem. De som pratade med oss om min bror. Deras familjevänner har fixat att någon kommit och skjutit på Khaled. Det är inte de själva som har gjort det. Sedan sker ett mord i Landskrona. Ja, och det har med det här att göra. Det är en konflikt mellan albanerna i Landskrona och Khaled. Och sedan sker ett mord i Landskrona. Och sedan är det någon som försöker skjuta på Khaled. Ja, och han blir ju träffad. Jag tror de sköt 13-14 skott efter honom. Vet du vad konflikten handlar om? De har sprängt byggnader och skjutit ihjäl en person i Landskrona. Men handlar det om narkotika eller något annat? Jag vet inte. Det är inte alltid narkotika som media säger. Du sa att det var flera olika grupperingar. Nej, men det blir 2 grupper. Khalil och hans gäng är en grupp. Och Khaled ingår i det här Adolfsbergsgänget som ni valt att kalla det. Så det blir 2 grupperingar. Den ena grupperingen håller på med massa mord. De har dödat alla i Helsingborg. De ligger ju bakom 7-8 mord i Helsingborg. Och den andra grupperingen har också dödat några stycken i Helsingborg. De håller på med narkotika och mord. De är inblandade i båda morden. De 2 bröderna från Adolfsberg. De är inblandade i flera mord. Min bror, min pappa och några till. De sa till skytten gå in på baksidan, knacka på dörren. När han öppnar så frågar han om Siamak. När han bekräftar det så skjuter du han. Exakt så som kurdiska räven. De knackade på dörren, han öppnade dörren, han sköt honom. De har kopierat det därifrån. Killen berättade till och med att de har sagt vi gör så här. Han killen som är vän med dem och som är vän med oss har sagt att det finns folk i Malmö som är kopplat till det här. Garanterat 100% att det finns en koppling till Malmö. För han sa det killen. Det är flera som är inblandade från Malmö i detta. Konflikten mellan Adolfsbergsnätverket och albanerna. 8 april 2023. Vid klockan 13:15 natten mot lördag så kom det larm om skottlossning i Helsingborg. På Kronovallsgatan i området Mariastaden sker en skjutning. En 28-årig man med allvarliga skottskador tog sig själv till sjukhus med taxi. Då 28-åriga Khaled är offret och han utsätts för ett mordförsök på gatan utanför porten till sin bostadsadress. Han får allvarliga skador men överlever mordförsöket. Enligt polisen var måltavlan Khaled den enda kvar från Adolfsbergsnätverkets ledarskikt som inte redan satt frihetsberövad. Vid tillfället sitter fruktade ledaren Sami Skits Lala och avtjänar ett långt fängelsestraff på bunken samtidigt som hans småbröder Amin och Karim samt nära vän Nikola sitter häktade för grova brott, inklusive mord. Någon vecka efter Khaled utsattes för ett mordförsök häktar polisen honom för grovt narkotikabrott i ett försök att lugna ner situationen i Helsingborg. Det fungerar inte. 11 maj 2023. Vid klockan 11:55 på torsdagen kom det in larm om skottlossning i Helsingborg. I norra Helsingborg på Sabelgatan 6 har en ensam gärningsman anlänt på en motorcykel maskerad med MC-hjälm. Han har gått in till receptionen på en bilverkstad och avlossat minst 8 skott in i lokalen. Gärningsmannen håller upp dörren medan han avlossar skotten inne i receptionen. Gärningsmannen lämnar sedan brottsplatsen på en motorcykel. 2 män blir träffade av skotten. Ett ögonvittne säger att skytten håller hela tiden dörren som öppnas utåt med vänster hand. Han skjuter med höger hand och det sista skytten gör är att han siktar på honom med pistolen i magtrakten. Men då gjorde kunden en rörelse med kroppen och benet så att skottet träffade honom i hans högra vad istället. Sedan springer skytten därifrån. Murtada som kopplas till Adolfsbergsnätverket är måltavlan för attacken och han träffades med totalt 2 skott.
Ett skott som gick in via bålen magen till ryggen och ett i vänstra underarmen som skadade honom allvarligt, men han överlever mordförsöket. 22 augusti 2023. På tisdagsmorgonen vid klockan 7 kommer det larm om skottlossning på Dalhem i Helsingborg. En ung man har blivit beskjuten när han sitter i en bil på Annerovägen. Minst 5 skott avlossas på platsen på nära håll genom sidofönstret på förarsidan. Offret träffas med flera skott, minst 3 stycken. Han har en skottskada vid tinningen, en på vänster sida av halsen, vänstra handen och en på vänstra sidan av bröstet, bålen. Offret avlider direkt på brottsplatsen följande skjutningen. I baksätet i bilen hittas en skottsäker väst. Dödsoffret är 23-åriga Mustafa, lillebror till Murtada som skadades allvarligt i skjutningen på bilverkstan bara några månader tidigare. Knappt 20 minuter efter dödsskjutningen klockan 7:36 grips en 16-årig pojke som färdas på elcykel vid korsningen Bergavägen-Kastellvägen. Pojken hade på sig dubbla byxor, dubbla tröjor och en mörk keps när han greps. Hans klädsel stämmer väl överens med den person som setts lämna brottsplatsen enligt flera vittnesiakttagelser, och han hade ett svart munskydd i sin ena ficka när han greps, precis som skytten hade. Nedstoppad i byxlinningen hade han även en pistol av märket Glock. Analyser visar att pistolen används vid mordet på Mustafa. På pistolen anträffades DNA från skytten och en annan nu fälld man som kallas Turken. På skytten hittades även en mobiltelefon. I utredningen ser man att de minderåriga anlitade torpederna från Växjöområdet har bilder på deras måltavlor. Torpederna har bilder på brottsoffret Mustafas storebror Murtada samt Khaled, som båda två tidigare har blivit skjutna inom konflikten. Polisen kan senare genom utredningen även konstatera att de tomhylsor som anträffas vid skjutningen av Murtada på bilverkstan på Sabelgatan kommer från samma vapen som senare användes vid mordet på Murtadas bror Mustafa. Utöver detta har det använts ytterligare en gång vid skjutningen på Kronovallsgatan i Helsingborg som inträffade i april 2023 där Khaled blev skjuten. Samtliga offer vid dessa tillfällen påstår polisen finns på motståndarsidan i denna konflikt. Samtliga tilltalade döms för sin inblandning i mordet på Mustafa den 22 augusti. Enligt utredningarna och åtalen för mordförsöket på Murtada samt mordet på hans lillebror Mustafa framgår det att Orhan Demay den 16 augusti 2023 varit i Växjö och haft ett möte med det kriminella nätverk i Växjö den åtalade skytten Ayman ingår i. Orhan har sedan efteråt via telefon haft fortsatt kontakt med nätverket och därigenom möjliggjort för skytten och hans kumpan att komma till Helsingborg för att utföra mordet. Enligt polisen ingår Ayman i ett kriminellt nätverk i Växjö och är en så kallad springpojke som utför tjänster och begår brott åt nätverket. Enligt vissa uppgifter har nätverket på senare tid även tagit på sig att utföra mord. Mot den bakgrunden framstår det som troligt att mordet på Mustafa är ett beställningsjobb och att Ayman är en så kallad utförare. Burak Bircan, turken, född 1997, dömdes för grovt vapenbrott, involverande av en underårig i brottslighet samt medhjälp till mord på Murtadas bror, Mustafa. Burak anses vara knuten till mordet bland annat eftersom hans DNA anträffats på mordvapnet och den tröja som skytten hade på sig när han sköt ihjäl Mustafa. Han dömdes till fängelse i 14 år och 6 månader. Orhan, född 1998, döms för anstiftan av mord på Murtadas bror Mustafa, grovt vapenbrott vid 2 tillfällen och involverande av underårig i brottslighet. Orhan anses vara den som har legat bakom mordet och förmått skytten att begå brotten. Utredningen visar att Orhan har haft kontakt med den 16-åriga skytten och hans 15-åriga medhjälpare för att få mordet utfört. För denna brottslighet dömdes Orhan till livstidsfängelse. Nour, född 2007, fälldes för medhjälp till mord och dömdes endast till sluten ungdomsvård i 3 år
då han var 15 år gammal vid mordet. Han har främjat brottet genom att hantera den ammunition som användes vid mordet och genom att vara tillsammans med Ayman i avvaktan på att mordet skulle utföras och ha kontakt med personer som legat bakom mordet. Ayman, född 2006, den åtalade skytten, som då var 16 år gammal, fälls för ringa narkotikabrott, grovt vapenbrott och mord. Den nu dömda mördaren dömdes endast till sluten ungdomsvård i 4 år. Orhan, som redan har dömts till livstidsfängelse, är även nu åtalad för att ha varit skytten när Mortada sköts med 2 skott den 11 maj 2023. Orhan och Eggson åtalas båda två för försök till mord och grovt vapenbrott. Orhan har enligt åklagaren bland annat liknande skor som skytten som lämnar Sabelgatan efter mordförsöket. Eggson ska bland annat ha lånat ut motorcykeln till den misstänkta skytten Orhan. Orhan färdades på den till brottsplatsen och den användes under mordförsöket. Sedan efter skjutningen ska Eggson tagit tillbaka och hand om motorcykeln. Sedan dessa mordförsök och mord har det skett ytterligare våldsdåd från bägge sidor i konflikten. Förutom mordbränder har väldigt många bostäder och hem blivit beskjutna på olika orter i Skåne som kopplas till denna konflikt som är pågående.